Ja, det är inga fönster putsade än och så vidare, men det börjar dra ihop sig till till skapligt, om man säger så. Visst finns det väl att tillägga. Jag har inte dragit på något vax än, men det är klart att en och annan liten detalj skulle man kanske kunna göra lite bättre, men ja, jag vet inte om det, om man kommer så in i helvete mycket längre. Det är tveksamt. Det är tveksamt faktiskt. Det är rent och snyggt och det är polerat och det är liksom skapligt faktiskt. Jag tycker det känns inte så dumt. Jag hade haft lite rock and roll music här, så hade jag kanske haft lite mer energi. Fast frugan har ju energi. Hon har alltid energi där. Hon har ju någon speciell sort, hon är kines, men så här, och tar de energi, så i morse vill hon ju ligga och jag bara hade väl inte någon direkt lust, och hon bara och vad fan har det med saken att göra? Ta de kalsongerna för fan och lägg dig ner, ska jag väl visa att du har lust. Ja, det med romantik och det där, det funkar inte där, det vet du. Alla människor är inte lika. Så här, tända ljus, du vet, så jag är lite mer, eller det är jag inte alls, det är jag inte ett dugg mer romantisk, men för henne är allting så lätt. Ett järnspett, det spettar man med, och en spade, det gräver man med. Så enkelt är det bara. Och en gubbe, det använder man när man behöver. Matriarkat, där hon bodde. Ja, nej, men kapitän blir skaplig, vad jag kom in på det vet jag. Nu ska jag gå och äta falukorv förresten, det är världens bästa mat. Det är, så är det. Det är den enda mat som du kan gå och köpa på affären som du inte kryddar när du kommer hem. Och då inkluderas det med biff för 400 kronor kilo. Vad första man gör istället så krydda. Korven är tillräckligt bra redan som man är, behöver inte kryddas. Ett falukorv. Där fick ni. Hej.